Skånevården hjälper till igen och igen. Skåpbilen och leden ställer den på en liten vän. Skåpbilen Olle. Ja, hörni, föreställningen är utsåld ikväll. Varenda en i Guppestad har kommit för att se er uppträda. Varenda en? Åh, Olle, vad nervös jag är. Ta det lugnt nu, det kommer att gå bra. Gör bara likadant som när vi övar. Olle har rätt, Giovanni. Nu ska vi göra en tre, ja? Okej, Mario. Och lycka till! Åh, det här ska bli så kul tycker jag. Giovannis och Marios egen show. Välkomna! Ah. Vad får du lov att vara? Kan jag få en isglass, tack? Ja, ett ögonblick bara. Aj, aj, aj! En krabba bland mina isglassar! Aj, aj, aj! Kom igen, Giovanni! Du ska säga, vi får be publiken ha överseende. Det var dagens klo. Nej, nej, nej. Jag klarar det här. Giovanni! Vad är det? Snälla Giovanni, du måste komma ut. Nej, jag kan inte. Gå härifrån. Han har stängt in sig jättelänge nu. Och publiken börjar bli otålig. Varför har han fått scenskräck på premiären? Det är katastrof. Säg inte att man har klätt upp sig onödan. Vilken bortkastad tid. Nej, vi kan väl inte svika publiken. Om Giovanni inte grejer det, ja, då tar jag hans plats. Du är inte skådespelare. Och du är inte dugg lik honom. Du kommer inte klara det här. Jo, Burra, Olle har rätt. The show must go on. Och finns det någon som kan göra det, så är det Olle. Kom nu, du måste ha scenkostym. Men Olle, du blir perfekt. Ha, gå igenom en föreställning som du aldrig glömmer. Okej, jag ska försöka. Jag menar, jajamensan, det är klart jag ska. Giovanni, var är du? Här är jag! Varför rymder du? Alltså, är du inte lite blek? Jag kände mig lite dålig bara förut. Ja, det var tråkigt, men jag vet något som får dig att må mycket bättre. Är du dålig eller trött och dyster? Vet jag något som kan ge livet mera lyster? Så stäm upp en liten sång, ja det funkar varje gång. Då skiner du som solen snart igen. När din dag är tung och grå, då är det nog bäst du hör på. Tralla på en låt, snart så glömmer du din gråt. Då skiner du som solen snart igen. Jag sjung en sång tillsammans, för då blir det fröjd och gammal. Är du ledsen, sur och trött, gör som vi och tralla högt. För då skiner du som solen snart igen. Olle, nej, varför sjunger han min sång? För att någon måste göra det istället för dig. Det ser jättekul ut när jag gör det. Jag vill också vara med. Hej, hopp! Hoppsan. Hej Olle, nu tar jag över det här. Bara sjung en sång tillsammans, för då blir det fröjd och gammal. Är du ledsen, sur och trött, gör som vi och tralla högt. För då skiner du som solen snart igen. Bravo! Bravo! Åh, det var underbart. Vilken känsla. Du gjorde det, Giovanni. Du övervann din scenskräck. Och det var tack vare dig, Olle. Du visar hur man gör. Jag behövde bara slappna av och ha kul, precis som du. Ja, Olle. Tack för din hjälp. Den gjorde våra show till en braksuccé. En riktig hit.